empats. Kom ihåg vem du är. Att du inte var rädd innan du kom hit. Det är bara rädslan av vad andra ska tycka om dig. Det är bara din rädsla som håller dig ifrån att kliva in, att ta den plats som du ska ta. Du var inte rädd innan du kom, men du klev in i ett samhälle full av rädsla. Du var så empatisk att du tog på dig all rädsla. Men du måste förstå att det inte var din rädsla som du tog på dig. Det är inte din rädsla som du känner. Du tog in andras energifält in i ditt eget. De har blivit så rädda av den reptilska rädslan. De har blivit så rädda att de ständigt vibrerar rädsla. Du måste vara medveten om att du plockar upp vibrationerna från dem runt omkring dig. Att du tog på dig samhällets rädsla som din egen. Men det är inte din rädsla. Det är inte din sanning. Du är orädd och modig. Och du måste veta. Du måste vara medveten om att när du känner någonting annat än mod och oräddhet, så titta runt dig. Vem är runt omkring dig? Vem är bredvid dig? Om du är ensam, vart är du? Vem är i närheten av dig? Vem är i rummet bredvid dig? Vem är i huset bredvid dig? Vem är nära dig? Även om den närmaste människan är en mil bort, så acceptera inte deras rädsla. Och acceptera inte att det är dina känslor, att det är du som känner det. Du är en empath. Du kan känna andras känslor. Förstå att du inte kom hit med rädsla. Du var orädd när du kom hit. Du valde att komma hit. Du visste att du skulle lyckas. Du är på rätt väg. Du har en fysisk kropp, en känslomässig kropp och en mental kropp. Och de måste släppa gifterna och de negativa energierna som du har samlat på dig från alla andra. Du måste känna de känslorna och de energierna och släppa dem innan du kan gå vidare. Du släpper energier från tidigare liv och från andra människor. Gamla känslor av misslyckande, ensamhet och ånger som kan komma upp inom dig. Men förstå att i processen av att frigöra de här känslorna och energierna, så kommer din light body, din ljuskropp, att framträda. Och du kommer att rensa i den mentala, fysiska och emotionella kroppen. I alla dina blockeringar. Du kommer känna dem när de släpper. Men kom ihåg
Att du inte har någon rädsla att släppa. Rädslan som du känner är inte din. Titta runt dig. Vem finns runt dig? Vems känslor är det som du plockar upp? Vems energier som du har känt och tagit in i dig. Du måste förstå att när du känner någonting som inte kommer från dig själv. När du känner någonting som inte kommer från din egen erfarenhet. Så måste du tillåta de här mörka känslorna och energierna att komma upp. Och sen släppa dem. Och du måste skydda dig själv. Så du slutar ta på dig så mycket negativa känslor från människor runt dig. Du kommer lätta dem från det som tynger dem. Men genom att göra det. Så får de inte gå sin egen väg med deras egen negativa energi. Och de lär sig inte att hur de ska hantera det. Så de kan inte lära sig att känna positivt om de inte får hantera sin negativa energi. Du har tillräckligt att ta hand om. Du behöver inte ta på dig andras bördor. Du behöver rensa i dig själv din egna negativa energi och tillåta ditt positiva ljus att ta hand om den negativa energin. Det är precis vad ditt ljus vill göra och den gör redan det. Men du måste komma ihåg att du inte är här för att ta på dig andra människors bördor som dina egna. Och att göra illa dig själv när du gör det. Du är här först och främst för att rensa i dig själv. Och sen, efter att du har rensat i dina egna negativa energier, så ska du hjälpa andra runt dig. Men inte genom att ta på dig vad de går igenom i ditt eget energifält. Eller inte genom att ta på dig deras negativa energier in i dig. Genom att lära dem hur de ska connecta med deras egen verklighet. Genom att du visar dem din egen vibration. Och att göra dem medvetna om vem de verkligen är och vem de verkligen skulle kunna bli. Du är här för att hjälpa människorna att hitta sitt eget ljus. Du är inte här för att ta på dig deras negativitet och negativa energi in i dig. Skydda din energi. Skydda dig själv. Tillåt inte ditt ljus att slockna eller förminskas genom andras känslor och tankar. Det är genom att du vet att de känslorna kommer från någon annan och inte ifrån dig. Känn ditt eget ljus. Jag vet att det har varit svårt för dig. Men det är därför att du är så viktig. Det är så många saker och så mycket som vill stoppa dig. Så mycket som vill försöka stoppa dig. Just för att du är så viktig. Du har så viktiga uppgifter framför dig i livet.
Men du har så många som skyddar dig och vill hjälpa dig. Du behöver bara be om det inne i dina tankar så kommer du få hjälp. Du har alltid någon som finns där, även om du inte ser dem och även om du inte känner dem, så finns de där. De negativa känslorna som du plockar på dig från andra, de kan du känna och sen så kan du transformera dem. Du kan skicka ner dem i jorden. Du är den som bestämmer vad du gör med känslorna som finns inuti dig. Du kan känna dem och sen släppa dem. På samma sätt som du tar på dig känslor från andra runt dig så kan du skicka känslor till alla runt dig. Du är jättestark. Du är en transformator. En mottagare som tar emot samtidigt som du skickar ut, sänder ut signaler. Du är som ett radiotorn som tar emot och sänder. Så om du lär dig att kontrollera din kraft, om du lär dig att kontrollera energier, så kan du skydda dig själv och istället skicka ut en massa ljus och positiv energi till dem runt dig. Du är så stark, så skulle du gå genom ett köpcenter och på ett kontrollerat sätt skicka ut ljus och positiv energi, skulle alla i det köpcentret känna av dig och de skulle känna din varma, kärleksfulla, positiva energi. Du är så viktig. Det du gör och kan göra kommer att förändra andras liv. Eftersom du är så stark så skickar du ut all den energin du har inom dig. Det betyder att när du har samlat på dig en massa negativ energi, negativa känslor och inte tar hand om dem, inte transformerar dem och skickar ner dem i jorden, då skickar du ut dem igen till människor runt dig. Och då både fördubblar du och tripplar du den negativa energin. Det är svårt att veta att det är det du gör. Men om du blir medveten om energier och hur du ska hantera dem, så kan du transformera dem. Då kommer du hjälpa både Gaia och mänskligheten med att ta hand om sin negativa energi. Eller välja att skicka ut positiv energi till människorna i jorden istället. Tack för att du lyssnade. Jag hoppas vi hörs snart igen. Ta hand om dig.